Tack, Peter. Ja, jag har ju två prominenta gäster här med mig som ska ta itu med denna något breda frågor som ämnet som vi ska prata om. Så vi får väl se vart det är för oss under den här resan. Välkommen Lars Heikensten. Du är till alldeles nyss var du chef för Nobelstiftelsen och då var också min chef. Och du har också varit riksbankschef. Och välkommen Gunnar Wetterberg som är historiker och författare. Och jag ser oerhört mycket fram emot det här samtalet. För att försöka tratta ner lite vad vi har försökt att prata om innan så hamnade i den oerhört stora frågan om pandemin, världsekonomin på internationell nivå, på nationell nivå. Därifrån trattar vi ju ner till hur kultursektorn har drabbats av pandemin och kulturarvssektorn är ju en del så att säga av den stora kultursektorn och där har ju det tillhört en av de sektorer som har drabbats hårdast eller väldigt hårt kan man säga och vissa delar inom kultursektorn otroligt hårt och vi har teaterchefer och museichefer som har för första gången i sitt liv stått inför faktum att de måste stänga sina institutioner helt och hållet med bara några veckors varsel. Stora neddragningar, ekonomiska förluster. Men det är också så att vi har på individnivå inom kultursektorn stora problem för väldigt, väldigt många. Många kulturarbetare som på bara någon veckas varsel helt plötsligt var helt utan inkomst. Och tappat sin identitet också i ett kulturliv. Så på många sätt kan man säga att det finns ett dråpslag inom kulturen, helt klart. Men det är också delar som har klarat sig ganska bra förstås. Men vi har tänkt här att vi ska börja lite med de breda penseldragen och de lite större perspektiven. Och Lasse, jag skulle vilja be dig reflektera lite kring hur just ekonomin har påverkats. Hur ekonomin har påverkats av pandemin också på ett internationellt nivå och vad du läser av vad som händer och sker. Det ska jag gärna göra. Man kan börja med att konstatera att det har varit en kraftig nedgång i ekonomin. Den svenska ekonomin beräknas för nu krympa med ungefär 2,5% under det här året. Och för att sätta det i perspektiv kan jag väl säga att normalt när vi har nedgångar, när vi talar om nedgångar i ekonomin, konjunkturnedgångar, då är det ju inte fråga om att produktionen faller. Då är det inte fråga om att den gemensamma kakan minskar, utan att den växer i lite långsammare takt. Första gången vi råkar ut för någonting liknande, om än inte av samma storleksordning, efter andra världskriget var i början på 90-talet. Så att det händer inte särskilt ofta att ekonomin faktiskt krymper under ett år. Samtidigt så kan man väl säga att som det nu ser ut så blir inte nedgången så kraftig som många trodde. Produktionen föll med 8% eller så under andra kvartalet, men sen har det ju skett en gradvis återhämtning. Och i början var det ju stor dramatik därför att det var ju både en allmän oro som spred sig så att alla höll igen. Och sen var det ju så att handeln i vissa fall bröt samman. Det blev restriktioner över gränserna och så som stoppade handelsflöden. Och så ovanpå det då effekterna i sektorer där människor möts kan man väl säga. Där folk aktade sig för att möta vare sig man nu hade regleringar i ett land eller inte hade regleringar i ett land. Nu på den senare delen av året är det ju framförallt det sista som har återstått. Så att säga, den här allmänna oron har ändå, som jag uppfattade, lagt sig en del. Man ser att väldigt många människor har ju ökat sin konsumtion inom vissa områden. Byggvaruhusen har vuxit, hantverkarna har mer att göra, även många. Många matvaruaffärer tjänar mer pengar än tidigare. Andra sidan av att restaurangerna tjänar mindre helt enkelt. Det här är en rätt stor skillnad mellan den här utvecklingen nu och de kriser vi har gått igenom tidigare under efterkrigstiden. För de har ju ofta byggts upp i ekonomin under lång tid och det har varit stora underliggande obalanser eller behov av stora strukturella förändringar. I det här fallet så har vi liksom en ekonomi som rullar på ganska bra och så plötsligt så slår någonting till. Och det kan väl göra att man kan vara lite mer optimistisk kanske kring återhämtningen. Den slår också helt annorlunda bransch.
gradsmässigt och åldersmässigt. Normalt har ju kriserna slagit i våra gamla industribygder och det har varit mycket äldre på arbetsmarknaden. Nu är det framförallt yngre och storstäderna. Och även det tycker jag talar för att det är troligt att vi kommer att kunna komma tillbaka snabbare. Yngre kommer lättare in på arbetsmarknaden igen och det är också så att de regioner som har drabbats har bättre förutsättningar att hämta sig. Det är ett par aspekter till skulle jag vilja kunna nämna att det finns ju en diskussion här hur påverkas ekonomin av olika strategival. Och jag skulle säga att det vet vi inte så mycket om. En del vet vi ju dock. Va? Vi vet ju att ett antal asiatiska länder har klarat sig oerhört mycket bättre tack vare att de stängt ner. Och då har de fått en kort period med stora bortfall. Men sen har de kunnat återhämta sig mycket snabbare. Och det där tycker jag vi viftar bort lite väl enkelt. Som att ja, men det där har ingenting med oss att göra. Vi skulle inte kunna ha gjort likadant. Jag är inte så säker på det. Säkert finns det inslag i vad man har gjort i Kina och andra ställen som vi inte skulle vilja göra. Men jag gissar att det finns en hel del som vi skulle kunna ha gjort om vi bara hade haft kompetensen och klokskapen att göra det. Och när det gäller jämförelser inom Europa, då skulle jag säga att än så länge är svårare. Det är inte så tydliga skillnader och det är uppenbart att det finns en trade-off mellan att liksom förlora mycket på kort sikt och stänga ner å ena sidan och andra sidan att man har en oro längre i ett samhälle där smittspridningen fortsätter men kanske går på en långsam nivå. Skillnaderna hittills tror jag som vi ser mellan länder de är mindre en följd av de här strategivalen och mer en följd av andra faktorer. Inte minst strukturerna i de olika ekonomierna. Jag menar, att Spanien drabbas hårt eller att Storbritannien drabbas hårt, det är inte så konstigt eftersom de har väldigt stora servicesektorer som berörs av detta. I Tyskland, även Sverige och Finland är ju industriländer på ett helt annat sätt. Ja, jag sa någonting om återhämtning, att det finns väl hyfsade förutsättningar att vi ska kunna komma tillbaka, tycker jag, ganska snabbt. Men allt beror naturligtvis på den underliggande smittspridningen och hur den utvecklas. Men hushållen har byggt upp ett sparande under den här tiden som skapar hyfsat goda förutsättningar för att börja konsumera om man väl känner sig trygg med det, så att säga. Sen finns det väl sektorer som jag tror kommer att liksom hamna där de var innan. Det finns en del sådana. En del strukturella skift sker säkert. Men vi kommer antagligen inte att vilja ha lika mycket kontorsfastigheter i stadskärnorna. Vi kanske kommer att resa mindre, i varje fall kommer det ta längre tid innan resandet kommer igång. Va? Turismen kommer att drabbas. Och därmed en stora delar av kultursektorn också. Och kultursektorn ska man kanske säga avslutningsvis att det är ju naturligtvis en av de sektorer som har varit mest påverkad. För att det handlar väldigt mycket om möten och det är just möten som är problematiska i den här världen. Ja, det var några tankar. Ja, och du gjorde... Tack för tankar. Och vi kommer att återkomma till delar av dina resonemang senare i samtalet. Och du nämnde ju 90-talskrisen och då... Då förde mig vidare lite till dig, Gunnar, kring detta med kriser och pandemier genom tiderna lite grann eller tidigare i historien. Och vill du berätta lite om det? Ja, jag fick ganska tidigt i pandemin de här frågorna och började rota i det. Och då är det så att vi var ju mycket mer drabbade förr i världen. Men det är ganska svårt att urskilja just pandemierna och vad de ställde till. Utan de var liksom en del av alltings jävlighet på något sätt. Den stora undantaget är naturligtvis digerdöden, pesten, som kommer i mitten av 1300-talet och som har oerhört genomgripande effekter på hela samhället och på pandemin, på ekonomin. Någonstans mellan en tredjedel och hälften av befolkningen tror man dog i de här återkommande utbrotten i Europa. Och det betyder ju att det blev oerhört mycket färre människor som kunde göra jobbet. Och det innebar i sin tur att man la om hela jordbruket. Vi hade ett jordbruk där det var ganska mycket åkerbruk, men åkerbruk är ganska arbetsintensivt. Så vi skiftade över till boskapsskötsel. De stora godsen
hade i stor utsträckning haft underlydande personal, trälar som hade frigivits något hundratal år tidigare. När de dog kunde man inte fortsätta i den formen, utan då splittras godsen upp och istället blir det arrendatorer som driver dem, som dessutom är ett väldigt bra förhandlingsläge, så att de pressar ner vad de behöver betala för den här driften. Så att hela samhällsbyggnaden förändras av det här. Och det går knappt att se av de kommande pandemierna. Nej. Vi vet inte ens vilka sjukdomar alltid det är som drar in. Jag menar, det sista stora pestutbrottet i Sverige kommer under Karl den 12:e, ungefär 1710. Några har trott att det kommer redan ett par år tidigare nere i Skåne. Men en skicklig läkare och historiker som heter Bodil Persson, hon har analyserat det här och sagt, nej, det var nog ett utbrott av smittkoppor eller kanske mässling istället. Så att inte ens det vet vi riktigt när det kommer. Men spanska sjukan, tänker jag, som ändå är ganska aktuell. Det är många nu inom min kultur, vi hänvisar lite till spanska sjukan, för det är ju inte så länge sedan. Nej, men det lustiga är att spanska sjukan var i stort sett bortglömd ända fram till nu. Det är liksom nu man har börjat upptäcka den. Men spanska sjukan, den var räligare än corona. Bland annat rent medicinskt. Alltså, det gick ner i lungorna och trasade sönder epitelet i lungorna. Så folk dog av blodstörtning. De hostade blod. Den var också, alltså det, man tror att sådär 2,5% av de som blev smittade faktiskt dog. Och så illa verkar det inte vara med coronan än så länge. Samtidigt så är det rätt svårt att urskilja de ekonomiska effekterna. Därför att det här sammanfaller med att första världskriget är över och då försöker till exempel vi i Sverige komma tillbaka till guldmyntfoten. Vilket gjorde att man fick en deflationskris som slog oerhört hårt. Så att det är rätt svårt att säga hur mycket var spanska sjukan och hur mycket var den här krisen. Men sen finns det ju andra dimensioner. Jag menar, både Lasse och jag levde ju mitt i 90-talskrisen. Och den slog ju när det gäller arbetslösheten mycket, mycket hårdare än vad corona har gjort. Och det var ju det som gjorde att folk kom ju inte tillbaka. Vi hade det här med utanförskapet som vi talade om vid millennieskiftet, som var de som hade blivit långtidsarbetslösa eller förtidspensionärer eller någonting sådant. Å andra sidan så undrar jag om inte den här krisen på sätt och vis griper mycket, mycket djupare in i vår vardag. Därför att nu är det liksom den här avskärmningen. Men sen en annan skillnad, att jag menar, mycket av 90-talskrisen var ju att konsumtionen rasade. Så jag tror att vi ryckte bort nästan 10% av våra disponibla inkomster från konsumtionen i början av 90-talet. Vi har ju inte alls någon sån effekt i dagens läge. Så att olika kriser har väldigt olika förtecken. En aspekt på den här krisen är ju att man i Sverige men också internationellt har tillgripit ekonomisk-politiska åtgärder i en skala som jag aldrig tror man har gjort tidigare. Och verkligen pumpat in pengar i ekonomin. Och det är klart att det där reser olika typer av långsiktiga frågor. En aspekt är det liksom den uppenbara att om staten spenderar mycket pengar så ökar statens skuld. Och det där är inte ett jätteproblem skulle jag säga i Sverige
om det går så att ekonomin repar sig nästa år. Utan då kommer vi se en ökad statsskuld och vi kommer behöva lägga ner tid ett antal år framöver på att på sakteliga komma tillbaka till en bättre balans så att säga. Men det kommer vi ju klara med bred marginal. Men det är klart att det finns risker att ett land som Förenta Staterna skuldsätter sig på ett vis som det aldrig någonsin har gjort. Och än så länge är dollarn liksom världens ledande valuta och folk litar på att det där hanteras på ett bra sätt. Men konsekvenserna skulle bli förödande om det förtroendet av någon anledning försvann så att säga. Så det där är en aspekt, statsfinanserna. Faktiskt oroar jag mig mer av konsekvenserna av de låga räntor och de ingrepp som man har gjort på kapitalmarknaderna. För att jag tycker man ser tydliga tendenser till att vi i våra samhällen försäkrar kapitalmarknaderna. Och då kommer ju människor fortsätta ta risk. Så att alltså jag tror att en del av förklaringen till att börserna har stigit så pass mycket är att räntorna har fallit i sig och det har gjort det lönsammare att inneha aktier. Men en annan förklaring är att fler och fler människor är övertygade om att börserna kommer aldrig få falla ordentligt. Nej. Och det är faktiskt ett rätt rejält bekymmer. Och för att de ska ändå på någon slags lång sikt spegla den intjäning som de här bolagen har. Mm. Och där tycker jag det finns all anledning att fundera hur ska en resa tillbaka se ut i ordnade former. Så att det är inte säkert att vi har betalt det fulla priset utav den här krisen. Och ställer man den här frågan, vilket jag har gjort till en del gamla kollegor, så får jag dessvärre absolut inga svar. Men om man sen funderar över det du säger, hur påverkar det kulturen som Lasse var inne på? Ja, alltså, vi vet ju inte så mycket om hur de äldre samhällena fungerade. Och det är klart att pandemier och krig, som ju var de väldigt påtagliga kriserna, slår sönder väldigt mycket av det mänskliga livet överhuvudtaget. Men där finns ju en paradox. Och det är ju att för litteraturen har ju de här kriserna ibland varit oerhört befruktande. Alltså, novellen föds ju i pesten. Decamerone skriver Boccaccio 1353. Alltså, det är bara några år efter att det första pestutbrottet kom i Europa överhuvudtaget. Och krigen speglas ju i litteraturen. Jag menar Simplicissimus från 30-åriga kriget eller de stora ryssarna som skriver om sina krig. Och sådana. Så att det är inte alldeles entydigt hur kriser och kultur samspelar med varandra. Nej, och det... Jag skulle vilja prata lite kring det här att vi pratar ju ofta att kulturens institutioner framförallt då är samhällsbärande på många sätt. De är väldigt viktiga för samhället, de är en trygghet för medborgaren, de står för så att säga långsiktiga värden, en stabilitet, och så stänger man alla bara nu, tjoff, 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 och så är det borta. Det är någonting i det här som får mig också fundera kring. Många överlever ju förstås för de har statliga pengar, men långt från alla. Hur ska man värdera den här väldigt viktiga kulturens... Hur står den i förhållande till samhällsekonomin? Och för man kan se kriser, Gunnar, och där är jag med dig. Man kan också se hur många medborgare som går samman för att rädda sitt kulturarv när de märker att det är i fara. Så det finns ju en väldigt stark koppling i kriser till att också vilja bevara sitt kulturarv. Mm. Att man ser det så centralt. Och jag tror, alltså, möjligen ska man säga, hur värderar vi kulturen i förhållande till samhället? Mm. För säger man i förhållande till samhällsekonomin. Nej. Alltså jag har stött på ängsliga kulturföreträdare som försöker sätta nuffror på kulturen. Ja, och jag tror att det där är för det mesta futilt och det är dessutom missvisande. Jag menar, det är världen som vi inte riktigt kan
uppskatta i kronor och ören. Och jag är inte säker på att vi ska göra det heller. Utan vi ska säga oss att ja, men det här är så pass viktigt så att vi ska hålla det under armarna och betala vad det kostar. Och sen så kan man liksom strunta lite grann i hur mycket räknar vi om värdet av ett museum eller värdet av ett litterärt verk. För vi ska inte i varje läge försöka sätta siffror på allting, utan när jag som har konstaterat att det är viktigt. Jag har fått en fråga från publiken som jag tänkte jag skulle läsa för er. Vad tror ni kommer vara den största omställningen för kulturen och kulturarvsbranschen när allt detta är över? Det är inte helt lätt. Nej, alltså om du talar kulturen i stort så är det väl rätt uppenbart att det å ena sidan nu kortsiktigt har blivit väldigt stora påfrestningar. Och det handlar om att överleva, antar jag. Men det är väl också så, det kan väl du berätta mer om, du var ju inne på det lite, Gunnar, också, att ur den typen av processer så kommer det ju ofta nya, det är smärtsamt förstås, men det kommer ofta fram nya typer av lösningar, och det ser vi ju när det gäller mötesformer redan idag, men jag gissar att det kommer att avspeglas i hur konst utvecklas i fler dimensioner än bara att det ligger digitalt, så att säga. När det gäller kulturarv har jag inga egentligen särskilda liksom reflektioner kring det specifikt. Vi kan väl konstatera, eftersom vi har ett gemensamt i museibranschen, du och jag, vad man fick inrikta sig på förra året var ju att rätta mun efter matsäcken på något sätt och hantera att intäkterna faller kraftigt. Också att fundera, vad kan man göra av investeringar? Vad kan man sysselsätta människor med när det gäller att bygga upp verksamhet? Och det är klart att det kan jag ju tycka, om jag ser det utifrån ett så att säga finansdepartementalt perspektiv, att det är viktigt att försöka se till att det finns resurser som man inte behöver slå ut hela sektorer eller hela museer eller hela aktivitetsområden. Men att samtidigt naturligtvis ställa krav på att man använder den här tiden till någonting som kan lägga en grund för framtiden. Och se möjligheter. Och det tycker jag är på det lilla mikroplan som du och jag rörde oss, att man faktiskt kunde se. Att jag känner mig trygg med att Nobelmuseet, trots den oerhört smärtsamma resa som förra året innebar, så känner jag mig trygg med att vi faktiskt också tog ett antal steg emot någonting intressant och bättre framöver. Men det kan du mer om än jag, så det ska jag inte utveckla. Nej, men jag menar lite grann på samma spår. I somras så var jag ganska mycket nere på Österlen. Vi hade enorma mängder folk där för den här inrikesturismen som kom igång när man jag var också inte där. Ja. Men då tänkte jag på Trydemästaren. Alltså den här fantastiska stenhuggaren i slutet av 1100-talet som högg dopfuntar som innehåller berättelser om olika helgonlegender och olika bibliska berättelser finns i 6 stycken kyrkor i Österlen. 4 av dem är nästan alltid stängda. Och det kan man ju säga. Jag menar, givet att folk mycket hellre nu turistar inrikes än utrikes, då borde det vara en utmaning för de som vårdar kulturarvet att göra kulturarvet tillgängligt på ett annat sätt än vad det har varit. Och det betyder ju bland annat att se till att kyrkorna kan vara öppna i större utsträckning och att man berättar. Jag menar, göra en Trydevandring på Österlen där man liksom kan gå runt mellan de här 6 olika kyrkorna. Men också, jag menar, det finns en fantastisk bok som heter Medeltida borgar i Skåne, som är skriven av en arkeolog som heter Anders Ödman. Den hade vi som guidebok några somrar. För det mesta så
Om man inte har koordinaterna så vet man inte vart man ska gå. För det är så oerhört dåligt skyltat. Och man får krypa under taggtrådar och kliva runt komockor för att komma fram till en av de mest magnifika högarna efter någon av de här borgarna. Så att jag menar, Gunnar, det är många som hör dig nu. Jag lovar dig i publiken. Jag vill egentligen, för jag ser att tiden går här ganska fort framåt. Men vi har fortfarande några tid kvar. Och då vill jag egentligen lite avrunda kring det här som du är lite inne på. Men vad finns det för lärdomar att hämta av vad som händer nu? Vi har varit lite inne på det, att man kan göra nya strukturförändringar förstås. Uppenbart. Det finns ju också den här... Kunde det här ha gjort... Jag kan se ju till exempel att museerna i Stockholm i våras stängde väldigt fort. Museerna i Göteborg var öppna hela våren och det gick jättebra. Nu fick vi ju i princip direktiv från regeringen att stänga, även om det inte var. Men det är liksom, man rekommenderas att inte gå på just museer. Det är en slags märklig problematik, kan jag tycka då, som lägger mig lite här. Att man kan gå och shoppa och man kan göra massa saker, men att inte kunna gå in på vårt stora, luftiga, moderna museum under den här tiden med reglerat och personer och så här. Men du, alltså är det inte... jag tänkte på det när vi pratade tidigare om att kulturen känner sig missgynnad i det här läget. Jag gissar att det gäller de allra flesta sektorer. Ja. Och bakom det ligger, som jag har uppfattat i alla fall, att vi har haft en väldigt splittrad lagstiftning. Så att det har inte varit möjligt att utforma ett regelverk som är logiskt och som man kan förklara på ett vettigt sätt för folk. Och det som jag har fattat i varje fall ingen tillfällighet, utan man har i Sverige valt att inte ha en ordning där regeringen har möjlighet att ta över och hantera en sån här fråga på ett vettigt sätt. Av kanske respekt för att det skulle kunna missbrukas politiskt av andra skäl. Men jag tycker det är ganska uppenbart att det måste gå, och det här tycker jag den här krisen visar, att det måste gå att ha en lagstiftning som är konsekvent över sektorer. För att hur ska man annars kunna få folk att få respekt och förståelse för det? Jag tror inte att kulturen är speciellt drabbad i den meningen. Man är speciellt drabbad i den meningen att mötet är så centralt. Men jag tror att det är inte så att kulturpolitikerna har stått sig sämre än alla andra i den här diskussionen. Så tror jag faktiskt inte det är. Utan jag tror att det är en följd av hur vi har byggt upp ett system. Och enligt min uppfattning så visar det här sättet att det är felaktigt uppbyggt. Och att man måste kunna tillgripa rejäla åtgärder om det behövs. Och så får man se till att man har möjlighet för riksdag och andra att kontrollera och följa upp i efterskott och så vidare. Och vi ser ju, det tycker jag kan säga faktiskt av det jag sett på det ekonomisk-politiska området, att där har ju åtgärder vidtagits som har hängt ihop. Där finns det en erfarenhet att hantera kriser, där ligger makten samlad på något sätt, va? Och det är ett rimligt, logiskt och vettigt fungerande system. Mm. Det finns brister i vissa av de här stödformerna, men på det stora hela. Så att när man försöker i kulturdebatter göra gällande så att säga att det är något speciellt med det svenska kynnet eller något sånt som ligger bakom, det tror jag inte ett dugg på. Det är dålig ordning på en del områden och bättre ordning på andra områden. Och det man verkligen ska ta fasta på, det är det här att antagligen kommer det här att hända igen om 20-30 år. Och det kan hända mycket, mycket värre, därför att, som jag sa, coronan är jämfört med spanska sjukan ändå relativt lindrig som sjukdom betraktat. Så det man ska göra nu är ju att ta vara på de erfarenheterna vi har, så vi kan hantera nästa pandemi bättre. Och där är det precis som Lasse säger. Jag menar, 90-talskrisen gjorde vi en del rätt diskutabla saker. Alltså vi gjorde det här fallet i efterfrågan värre än vad det hade behövt vara. Tack vare det klarade ju Sverige krisen 08-09 mycket bättre än de flesta andra länder. Och en del av det har kommit till nytta nu när det gäller den ekonomiska politiken under coronan också. Så att i bästa fall är coronan a blessing in disguise, alltså en slags välsignelse när det gäller att förbereda sig för någonting som kan slå mycket, mycket hårdare mot människor och vårt samhälle. Och då är ju
kulturen viktig. Jag har ibland tyckt att det är lite lustigt att idrottens folk är så mycket mer röststarka och effektiva i sina påtryckningar än vad kanske museimänniskorna är, fastän museerna har rätt mycket att ge oss nästan i klass med en bra MFF-match. Fast det är ingen publik på fotbollsmatcherna heller ju. Nej, det är det inte. Men det finns någon slags bild i samhället av att jättemånga människor är idrottsintresserade och inte så många går på museer. Men så är det ju faktiskt inte. Museer står sig mycket väl i förhållande till idrotten vad det gäller användning generellt sett utanför innan pandemin. Men det finns något generellt här kring hur samhället är organiserat. Att väljer vi att ha en väldigt decentraliserad struktur? Och så får vi olika lösningar på olika håll. Mm. Och det är uppenbarligen komplicerat att hantera. Och det finns mindre kompetens hos varje enskild aktör i till exempel regionerna inom sjukvården än vad man kunde haft om man hade haft en nationell samling på det hela. Och jag tror att det finns anledning att titta på det där ordentligt med nya glasögon helt enkelt. Men då tror jag att innan man säger att den svenska modellen är galen i det här avseendet så ska man titta på Finland. Därför att Finland och Sverige är ju inte enäggstvillingar men i alla fall tvåäggstvillingar när det gäller hur samhället är uppbyggt. För vi var ihop fram till 1809. Finnarna har inte uppfunnit landstingen men de har ju klart... Det var så fina långa perspektiv. Men alltså poängen är att både den lokala självstyrelsen och myndigheternas självständighet har finnarna precis som vi. Och ändå har finnarna klarat av det här som det verkar skickligare än vad vi har gjort. Att kunna bryta igenom självstyrelse och självständighet när läget så kräver. Mm. Så att det är nog storebror som borde lära sig lite av lillebror i det här. Vad fint, det tyckte jag var fint. Och det finns någonting när ni pratar båda två, att det kan komma något gott ut av detta. Det tycker jag känns så för mig som en väldigt fin känsla i att ni ser problemen, men ni ser också att det kan hända någonting. Och att det finns någonting, en slags skaparkraft, Gunnar, i kriser som vi ska ta tillvara på. För den skaparkraften finns ju också hos de som använder sig av kulturarvet och som vill vara nära kulturarvet och använder kulturarvet så att säga i sitt liv. De vill ju också vara med och förstås och bygga upp efter den här perioden. Så är det ju så. Och de kanske har gjort det redan nu. Jag menar, det är ju en aspekt på det hela. Vi vet ju inte riktigt vad som har hänt. Nej, när folk plötsligt har fått väldigt mycket tid hemma för sig själva. Jag menar, om 1-2 år kommer kanske de fantastiska manusen och den nykomponerade musiken som folk har suttit och pulat med. Så att det här var... pandemin betyder för kulturen och kulturarvet. Jo, alltså en del smällar för kulturarvet. Men i skymundan har den kanske berikat kulturarvet också. Mm. Det gäller nog, tror jag, för många, men det kan vara lite svårt, tänker jag, med alla de kulturarbetare som har stått helt utan jobb. Där är det nog tuffare förstås. Och där har vi ett ganska svårt stödsystem som jag har visat så här kanske inte var det bästa. Nej, men det är alltså... När man ser den här pandemin så blir man oerhört frustrerad över att vi inte sedan länge har en obligatorisk A-kassa. Mm. Mm. Hade vi haft en obligatorisk A-kassa som en självklar del av alla de andra inkomstförsäkringarna i socialförsäkringssystemet så hade väldigt mycket av de här problemen med stödet till kulturarbetarna inte behövt dyka upp. På samma sätt. Nu har vi då på olika sätt försökt lappa och laga i A-kassesystemet. Men det rimliga och rationella
vore att helt enkelt göra den obligatorisk så att alla arbetsinkomster är försäkrade i framtiden. Nu har vi några minuter kvar. Lasse, har du några slutfunderingar kring vad? Nej, men jag kan väl säga när du sa att vi hade en positiv eller en ansats på något sätt. Men det tycker jag ändå. Så, förutom att det avspeglar våra personligheter så tror jag väl att det kan vara viktigt att säga att i botten för mina tankar ligger ju ändå en föreställning om att det här nu så sakteliga i takt med att folk vaccinerar sig lägger sig och att vi har en tämligen normal situation framåt höstkanten. Mm. Och det är klart att skulle det här utvecklas på ett helt annat sätt, nya varianter av viruset dyker upp, vaccinet visas inte bita och så vidare, då talar vi om helt andra saker. Mm. Annars så handlar det ju om 1,5 år eller någonting i den stilen när ekonomierna har gått ner på sparlåga men med en stort sett bibehållen struktur, och då klart då kan man köra vidare. Och särskilt som jag sa, det har varit massiva ekonomiskt politiska insatser under den här tiden för att hålla igång det här systemet. Och det är ju intressant att det vi, alltså för i april-maj så var ju en ganska vanlig bild i massmedia att den här krisen kvaddar globaliseringen. Ja, ja, ja. Det har den ju inte gjort. Alltså, väldigt många av de här strukturerna har ju ändå klarat rycken. Och i någon mening så har ju den här globala samspelet kring hela forskningen runt viruset och runt vaccinet har ju visat att det där var mycket starkare. Och det är ju också lite fascinerande att fundera över. Hade det här hänt för 20-30 år sedan? Ja, då hade antagligen de sociala konsekvenserna blivit betydligt mycket värre. Ja. För då hade vi inte det här nätet och möjligheten att streama den här höstkonferensen på samma sätt. Så att, det är ett ganska bra värld som vi lever i på det viset. På det hela taget har väl internationellt samarbete ändå efter den begynnande oron i våras har väl det ändå fungerat, om man ser på hur världen ser ut i stort, ganska bra på det här området. Och vi ska nog vara glada att vi är med i EU till exempel och via de kanalerna kunnat få ta del av den upphandling som har skett. Och nu klagas mycket på att den har varit långsammare där än i USA och Storbritannien, men Sveriges situation har inte varit så lyckosamt, tror jag, om vi hade varit helt ensamma i det läget att bjuda mot de stora länderna. Jag tycker snarare att man kan visa på betydelsen av internationellt samarbete. Och det man kan säga det är att det internationella samarbete som är ett bekymmer, det är ju att i de fattiga länderna tillhandahålla de mängder vaccin som behövs. Och det är ju ett argument för att man i ett vidare internationellt perspektiv borde ha fler institutioner med samma kraft som EU har. Absolut. Mer samarbete. Mer samarbete. Det kunde inte ha slutat bättre detta samtal. Tack så mycket, Gunnar. Tack, Lasse. Tack. Och tack för oss.